Hej internet. Jag är trött. Jag är arg. Och jag håller på att tappa fattningen, känner jag. Vi ska se. Kan du stå? Fittora, vad jag hatar dig, kukcykel. Okej. Det är dag 132, om jag inte sa det. Och det är den 12 maj. Det är söndag. Och min kamera är helt kuk. Den är där, jag vill ha den på andra sidan. Skitsamma. Jag har två cyklar som jag håller på att försöka reparera. Det är inga stora saker. Det ena ska bara på en sadel. Och den där ska ha en metrisk typ skruv. Men saker och ting vill inte. Det är stökigt så in i helvete i mitt lilla walking closet typ. Där jag har min typ bord med verktyg. Det är så skit överallt. Fläkten på biljäveln funkar inte. Jag behöver byta olja. Jag behöver fylla på kylväska. Jag har en fönsterbräda jag behöver måla och göra klart och göra uttag för. Jag har en massa jävla resor och grejer om typ en månad och två månader och bröllop och konserter och massa jävla kukfödelsedagar. Och det är så här, och jag behöver städa och jag behöver typ laga mat. Och kan jag bara få, typ försöka få vara i vardagen och inte ha typ jättemycket problem överallt som jag behöver ta itu med. Oh, gud. Och det här är typ skitsäck saker. Det kanske känns. Det är saker som typ byta en sadel. Jag var nere på Jula. Jag köpte en fucking jävla sadel. Den var för stor typ. Det är saker som tar 10 minuter och en halvtimme, skitsamma. Och typ lösa. Men jag har inte energin och kapaciteten att lösa de här grejerna. Det är liksom gigantiska berg att försöka kliva över. Plus att man ska typ så här hålla sig vid liv och äta mat och typ försöka träna och inte vara tjock och äta nyttigt och typ hålla sig borta från alkohol och energidrycker och kuken vet vad allt annat. Jag är bara så jävla trött och allt känns så jävla jobbigt bara. Jag vill bara försöka kunna andas i min fucking vardag och typ inte behöva oroa mig för att inte typ orka duscha, för det är typ det min verklighet ser ut som. Det är typ svårt att ta en dusch. Jag klarar typ knappt och ja, jag har borstat händerna, men det är så här. Varenda sak i vardagen är så fucking jävla jobbig. Och jag orkar inte med andra grejer. Det är liksom. Åh, gud. Bara typ vardagsskit tar knäcken på mig. Försöka hålla typ ett hem igång och råkar inte mig. Och jag orkar inte grejer utöver det här. Orkar inte. Och nej, jag är inte sugen på att ta livet om mig. Det är inte det det handlar om just nu. Det är bara att jag är så jävla färdig och utfattad. Och det är snart 2 år sedan jag kom tillbaka till 100%.
Och det funkar liksom. Typ. Det är bara att... Bara för att jag jobbar 100% och fixar det så... Jag är liksom inte ens i närheten av ens vad jag är typ... hälften så mycket av jag var innan när jag gick in i väggen. Åh. Och så är man för jävla stolt. För att man klarar inte av att be om hjälp. Man skäms. Och allting känns bara fittigt. Så nej, livet känns jävligt kukigt just nu. Fan också. Det är typ så här det känns i mitt huvud. Inte dagen, men det ligger där och pyr typ. Och det är extremt sällan jag ens låter det typ komma fram inför mig själv typ, för Så lever jag. Grattis till mig. Åtminstone så jobbar jag sent den här fucking jävla veckan. Jag hade inte pallat börja 5 i morgon. Men jag hoppas att ni har en bättre dag än vad jag har. Det är väl typ det jag har att säga. Jag har inget positivt att säga om det här. För att det är just nu är ingenting som är positivt. Jag mår pissigt. Och det är kukigt som fan just nu. Och jag vill bara typ... sitta i min soffa och äta mat eller någonting. Bara så här... inte behöva ha all skit hängandes över mig. Ja. Det här 8 minuter. Ja, det får duga. Någonting som antagligen är positivt är att jag fick utlopp för det här. För att det känns lite bättre bara med sådär att få ur sig skiten. Och bara tappa besinningen lite. Jag har inte gjort så någonting särskilt. Jag drog ner ett par byxor från en typ. Galge. Och skrek lite för mig själv. Men bara få ut lite känslor och typ prata av sig lite. Det känns lite bättre och det kommer kännas lite bättre sen. Men jag är färdig.